Den ultimata bildskärmen för en bärbar dator sitter troligen i Toshiba Satellite Radius 12 som har 4K-upplösning och är kalibrerad från fabriken. Nordic Hardwares bevakning av IFA 2015 presenteras av Huawei och LG. Är du en fotograf eller helt enkelt vill ha en riktigt bra bildskärm i din bärbara dator? Då ser det ut som om Toshiba Satellite Radius 12 kommer bli ett riktigt bra val. Vi kollar här nu på den nya modellen från Toshiba som är en liten bärbar dator, tunn och lätt sådan, som har en 12,5-tums skärm. Den här skärmen är inte en vilken skärm som helst. Detta är en 4K UHD-upplöst bildskärm som sagt är 12,5 tum stor. Så en otrolig upplösning i ett sånt här litet kompakt format. Det är givetvis svårt att se här direkt exakt hur bra den här skärmen är. Men vad vi har sett av den är riktigt imponerande. Och Toshiba tycker verkligen att det är viktigt med bildkvalitet och skickar till och med program som man kan använda för att själv bestämma hur den här skärmen ska se ut. Skärmen sägs vara kalibrerad från fabriken. Man kan till och med hoppa mellan olika kalibreringssteg här som finns. Bland annat har vi något som kallas full, som ska vara en väldigt vackra färger, eller snarare väldigt extrema färger och hög ljusstyrka. Sen har vi andra lägen som Adobe RGB, som är kanske det läget för den som håller på med fotografi och som vill se så mycket färger som möjligt och komma så nära verkligheten som möjligt. Men vi har även lägen som Rec 709, som är den standarden som används av Blu-ray. Så detta är helt enkelt ett verktyg för den som vill anpassa hur bildskärmen ska se ut beroende på vilket material man vill se. Utöver den här extrema bildskärmen så har vi ett Core i7-processor på insidan, 8 GB RAM och en 256 GB SSD, som är en ganska normal laptop utöver den här extrema skärmen då. Med den här extrema skärmen så åker priset upp en hel del. Den här 4K-skärmen, 4K-varianten av Toshiba Satellite Radius 12 kommer att säljas för runt 15 000 kronor och full HD-varianten är 4 000 kronor billigare. Så man får betala en hel del för en högupplöst skärm. Men vill man ha den ultimata bildupplevelsen i en bärbar dator så verkar det som om Satellite Radius 12 är det ultimata valet. Tack för att ni tittade! Vill ni se mer av mig, Joel och massa hemelektronik ska ni givetvis prenumerera på vår kanal, och det kan ni göra någonstans här uppe eller här nere. Och alltid här nere ska du alltid gilla och kommentera gärna. En bratwurst eller?